Gun fishing. Gun fishing. Nu drar vi. Och den är spänd åt helvete. Gissa bajset. Just det, vi. Tjena och välkomna till ett avsnitt med Rödingfrossa. Och som ni ser så är vi mitt ute ingenstans. I skogen. 12-13 kilometer från närmaste väg som vanligt. Sommarpremiär nästan. Kortärmat. Solen skiner i Kiruna. Och det är varmt. Det är 16 grader ute. Ja. Och nu är vi på jakt nya vatten. Helt nytt. Egentligen det här avsnittet, det här vi skiljs åt, jag och Lukas. Jag ska jobba och Lukas är iväg på semester. Och när han kommer hem från semestern då sticker jag på semester. Så att vi kommer inte se varandra på ett bra tag efter den här. Så att det här vi skiljs åt. Ja, det ska bli skönt att slippa den ett tag. Eller hur? Nej, så nu blir det en tältnatt i alla fall. Fast idag är det så här, vi ska ut och utforska nya vatten. Vi har fått tips från lokalbefolkningen. Vi har skannat kartor, djupkartor, allting möjligt. Sen har vi ju några SC-rockärmen också. Ja. Så, men det kommer ju synas under vägens gång. Vi har några kilometer kvar att pulsa. Den riktningen ditåt. Förhoppningsvis inte allt för blött. Det är bara vanliga skor på oss. Och som sagt, Gun fishing. gun fishing. Nu drar vi. Vi drar. Vi syns där ute. Det är lite någon balanskonst i det här. Lite stenigt och jäkligt, men vad gör man inte för lite fiske? Och vädret är med oss. I alla fall några dagar ser det ut som. Då är det inte att vila på hanen. Jag har jobbat sjukt mycket sista tiden. Kom hem sent igår. Tror jag har slagit världsrekord i packning idag på morgonen, förmiddagen. Som tur är så har vi ju midnattssol i Kiruna. Jag går och fiska dygnet runt om man vill. Men det kan nog behövas en annan timme sömn också. Men så vad kan man göra när man blir gammal? Eller äldre. Då är vi framme. Ja, Och ser lovande ut. så vi såg ju Insekter. insekter och fisk som vakade. Så det här är ju helt nya vatten för oss. Ursäkta vi flåsar så mycket. Svett i ögonen. Vi såg fisk. Sen beror på Om de vill hugga. eller hur stora de är. Ja, men det var aktivt så det är kul. Myggen har också kommit. Det var inte mycket till mig. Nej, Du är så söt, det är därför de gillar dig. Men håller jag med om. vi ska ju fram med esset i rakärmen. Ska visa vad det är. Ska vi se om det är någon fisk där nere. Vi har sett att det vakar. Men jag är jävligt nyfiken på att se dels djupet i sjön. Och sen om det finns någonting där nere större. Och då är essen i rakärmen. Det är den egentligen som vi har vintertid. Och det är ripern. Det här har ju varit en game changer för oss. Vintertid. Nu är det ju helt nytt för oss sommartid. Och den här är ju nya modellen. Deeper Kirp-3. Hon har ju satt night cover på så att det ska vara lätt att följa den när den är ute i vattnet. Och här monterar vi öglan på den nedre skruvhålen. Inte den övre. Den här är väl när man ska köra vintertid. Eller ha den från båt. Och då tänker jag kasta ut den här några svängar. Dra in den. Och skanna av botten. ...6,4 meter. En jäkla massa mygg. Det blir ganska så tvärdjup den här sjön. Bara en bit ut från stranden så är det över 2 meter. Så nu ska vi påkasta lite mer till vänster. Så kan vi kasta lite åt höger. Och så här maskar man av sjön. Så att ju fler kast, en bättre bild har av sjön, botten. Vi börjar, det är lite vak men jag har inte sett vad det är för insekter så jag tror att jag börjar med ett skedrag.
Det här är en bellydancer från Norrland. Nu hade jag en som var efter. Vi ser om den kommer igen då. Det var fan spännande. Ja, fisk. Han tog. Ja, nu hade jag en efter igen. Om det är röding eller om det är öring. Vi ser om vi kan få den att hugga. Jag hade lite följare på den gröna bellydancer, men nu ska jag faktiskt gå ner på lillebrorsan. Bellydancer mini. Vi ser den där. Den är lite mindre. Vi ser om vi får lite mer gensvar från fisken. Jag hade 2 som följde. Så ja, vi får se som händer. Så nu byter vi. Ja, vi ska med hit. Vilken fisk? Jag har flera på. Varför tar du inte upp dem då? Jag har bara nattat 2 gånger. Ja, det är dåliga grejer. Slöa krokar. Vi har haft någon indikering. Ingen större dock. Nu har vi testat klart den här för det här området. Så nu har jag lite pejl på hur djupt det är och hur fisken rör sig. Så nu ska vi gå över till att börja fiska. Det där hörde ni. 200 spänn åt helvete. Det sved. Gud förbannat. Hur är det ens möjligt? 200 spänn åt skogen. Det är finaste spinnan jag någonsin haft. Ja, ingenting på den här sidan. Så min plan är att gå runt sjön och så ska vi på andra sidan. Kommer vi ha lite vinden till våran fördel. Vi ska dänga lite flugspö. För jag ser att de är på ytan och vakar. Ja, och just när det är så här varmt som idag så är det ju klart kläckningen kom igång. Jag tyckte jag såg några sländer i vattnet och det är väl det. Fisken är mest troligen och käkar på ytan. Jag sätter vaka här ute i det här lite lugnare partiet. Så här är ju som vindstilla. Man skulle hitta en glugg och kunna kasta ut flugan på. Jag tror jag hittar en ganska bra ställe här. Vi testar. Myggjävel, man pratar för mycket. Jobbig terräng för en gammal man med dåliga knän. Kanske något kilo för mycket. Men detaljer. Här ute finns det fisk. Och vi går inte härifrån förrän vi har fått någonting. Fuck. Precis när vi börjar runda av Lukas 20 sista kastet, då hugger det. Det ser ut att vara fin. Sitt kvar nu. Snyggt. Här sitter jag och pratar och inte ens med när det hugger. Är du med nu? Ta en snabbt. En öring. Det är en öring. Det är fan en öring. Ja! Snyggt. Det var ingen röding, men det var en öring. Öring, jävla fin. Fin öring, blank och fin. Ja.
Ja, Lukas skulle göra det där sista kastet. Nu blir det väl Man ska aldrig ge sig. några sista kast till i det nu. Ja. Men lite förvånad. Vi hade förväntat oss röding, men det vart ju öring. Ja, inte fiskam det heller. Det är fisk. Ja, nu är det de som är på ytan. Nej, nu är det röding också. Jag har sett röding. Ja, du såg röding. Ja. Snyggt. Snyggt. Wow. Öring. Det trodde vi inte. Otippat. Ja. Jag hade som precis dragit ihop mina grejer och packat ihop och nu är vi på väg. Då hugger det. Nu får vi sätta upp grejerna igen. Men det är midnattssol. Det blir inte mörkt där. Nej, vi har inte bråttom. Solen är uppe. Det blir lite kallare. Vi har passerat. Det är ju midsommarafton ju passerat. Så Ja, vet du vad det betyder? Att vintern närmar sig. ja, det börjar bli mörkare och vintern närmar sig. Snart är det isfisk igen. Ja, som vi längtar. Först ska vi ha sommar och sol. Har vi sprängt dagens nolla. Ja, Fel art, men en fin öring. Ingen monster, men det finns större. Det har jag sett. men de är svårflörtiga i de här sjöarna, framförallt i det här området. Riktigt svårflörtig fisk och det är bra på ett sätt. Det finns ju fisken kvar. Inte så lätt att fiska ut de här sjöarna. Förhoppningsvis inte så många som hittar hit eller för den delen. Men intressant sjö det här. Så jag tror första isen blir nog alltså isfisket, premiären, det blir nog i den här sjön ska jag nog tippa. Ja, kanske det. Det är inte omöjligt. Så planen nu är att knalla tillbaks bilen. Vi fortsätter norrut. Jo. Nära norska gränsen ska vi lägga oss där någonstans. Vi får se vad vi hittar för sjö där. Så att vi hoppar i bilen och sen drar vi norrut. Så vi syns där. Jaha, får du ihop din packning? Tänkte vi nu? Alltså det är... Vältränade gubbar. Nej. Alltså vi ska ju en natt och vi har lika mycket packning som det skulle vara för en vecka. Men lite grann så är det. En natt eller en vecka, det är lika stor packning. Det kommer man inte ifrån. Det är lika stor packning oavsett hur många nätter. Är vi redo? Jo. Vi kör. Vi syns på vägen. Flåsandes, svettandes. Först kolla så att vi inte blir överkörda här. Vi ska dit. 16 grader ute. Lätt bris. Eller ja, lätt bris. Blåsen då. En del. Det håller myggen borta. Det svalkar gubbkroppen. Så vi har en hyfsat lång vandring framför oss. Då är vi nu 22 juni va? 23 juni. Och fortfarande så är det snö. Så att lägg dig och gör en snöängel där. Nu vart man lite vintersugen. Vi kan borra här. Här tror jag är bra djup. Nej, skämt åsido. Se en smältning i år. Man ser, nu syns inte fjällen så bra i en GoPro. Men mycket snö på topparna. Ja. Så att det är sen. Det här var en lång säsong för vinter. I alla fall skoteråkarna. Vinterfisket har vi avslutat i tid. Ja, vi avslutade tidigare, tror jag nästan i år än normalt. Vi var trötta. Slutkörda. Så nu ger vi oss på sån här äventyr istället. Ja, jajamän, fullpackade. Ja. Ah, Det var en sen vårflod.
Om man ser Torneträsk, rejält högt vattenstånd. Och Torneträsk, det är väl sen det som rinner ner till Torneälven. Så det är höga flöden i älvarna. Så det är ingen snack om att ge sig på lite harrfiske. Harrpremiären har redan varit, så den har vi missat i år. Men vi ska dra på lite harrfiske. Det är lite senare i så fall. Gissa bajset, Nelson. Den här Vad är det för bajs? en tjäder. Det är tjäderbajs. Ja. Ska vi ta en smakprov? Ja, säkert att det är tjäder. Kanske... Jag tyckte det såg så stort ut för att vara ripa. Jo, vet du vad det är? Bjärv. Nej, bjärv. Det är bjärven. Men den brukar vara blaffig. Ja. Det är lite skillnad nu när vi kommer längre upp. Här har inte ens knopparna slagit ut på björkarna. Ja, vi är som framme. Eller bara hitta någonstans att lägga tälten på. Den här sjön är säkert bekant för många. Här var jag hade isfiskepremiären för 2 år sedan. Då gick vi hit också. Men vi har inte varit här på sommaren. Men vi har inte varit här på sommaren. Nej. Men det är som kul när man har varit här på vintern. Och så kommer man på sommaren. Det är som, man känner inte igen sig. Det är helt annorlunda. Såklart det är vinter, det är ju massa snö. Men terrängen känns inte bekant på något sätt. Men det är mycket vinter uppe i topparna där. Det är mycket snö kvar. Det är lite knöligt där. Men... Är det blött här? Nej. Jag tänker sådär, för det var ingen jävla grov. Att det ska vara så jäkla svårt att hitta en bra tältplats. Men det är ju sånt terräng här uppe. Det ska inte vara lätt. Ja, nu har vi bestämt oss efter många om och men. Det är här. Ja, någonstans. Här. Med fötterna hitåt. Det är det bästa vi kunde hitta. En bit ifrån vatten, men... Ja. Börjar bli hungrig. Kanske är dags för lite käk. Jo, det också. Solen är högt upp, midnattssol. Så att kvällen är ung som man säger. Jag har hela natten på oss. Ja. Fast jag tror de här gubbkropparna, de behöver lite sömn. Vi är ganska slita efter de här långa vandringarna. Ja. Vet du vad jag tänkte? Vi gör ett avsnitt. Ungefär som våra polare i Two Hunters. De har något avsnitt där de lever på det naturen har ge. Så att någonting borde kunna gå att äta. Vad fan, kolla här. Jag har redan fyndat en skogsskvätt. Ja. Ja, kolla vad naturen har ge. En skogsskvätt. Ja. Vad fan är det där? Det är någon som har lämnat. Men se. Naturen har varit schysst med oss idag. Någon som har glömt. Ja, men kolla där. Vad är det där? Vilken jäkla jackpot. Naturen har varit schysst med oss idag. Det här ska vi överleva på. Ja, vad klarar vi oss ikväll? Och så den här skogsfåetten där. Eller fjällfåett. Jag tror vi överlever. Så tack Two Hunters för tipsen. Nej, det är min den. Nelson, jag tror inte han har tagit med sig någon. Dock är det en alkoholfri. Men en Norrlandsljus. Så Nelson han får en Pepsi. Jag tror faktiskt att Nelson han har glömt en öl hemma. Men ja, jag tror han klarar sig. Han drack nog tillräckligt på midsommar. Så han överlever nog utan en kall öl. Eller vad tror du? Nej, är det inte mig den där? Men vilken schysst polare, ge mig den där ölen. Är det avgiftning? Ja, det kan du behöva efter midsommar och Stockholmsresa och grejer. Ja, är den kall den där nu? Mm. Den var kall. Den var kall. Och maten faktiskt riktigt bra. Den här är ju kebabstuvning. Kebabgryta.
Och du hade tacogryta. Japp. Det kan påminnelse till alla ute i naturen. Ta med skräp. Jag hittar mycket skräp i naturen. Så. Tips från coachen. Ta med skräp. Ja. Är det så att ni hittar någonting så ta med det också. Så blir det lite bättre i alla fall. Ja, vinden har verkligen tagit fart. Klockan är 23.02. Lukas han har dragit ner till sjön där borta och provat kasta lite grann, så jag vet inte hur det har gått för han. Men jag tänkte faktiskt krypa ner i sovsäcken och bara mysa på tills det är dags att somna. Jag kollar prognosen och det skulle blåsa lite grann imorgon också. Är det så att det blåser för mycket så är det ingen vits att vi är här. Så vi packar väl ihop och sen drar tillbaks, prova sjöarna som finns längs vägen. Och förhoppningsvis lyckas dra någonting. Så tills imorgon så god natt. Ja, här vaknar man av att Lukas sitter och kollar på Two-Hunter, eller ligger och kollar på Two-Hunter. Måste se senaste för... Det är ju lite nackdelen med att ha täckning i så gott som hela fjällvärlden. Mycket mobilsurf istället för att njuta av vinden. Ja, njuta av vinden. Det är någon som ligger bredvid och snarkar så det är inte för njuter man av vinden. Inte om man sa något gott i alla fall. När kommer du säga att du har sovit gott i Tält, aldrig. Kommer aldrig hända. Det har varit lite småkyligt i natt också. Man fick klä på sig. Lite orutinerad. Han har tagit tunna sovsäcken. För att man ska inte bära så mycket. Nej, så är det. Här har jag legat i bara kallingarna och t-shirt. Inga problem, varmt och skönt. Ja. Jag var lite stel så det är nog snart dags att fixa lite frukost. Ja. Så jag bara kliva upp och dra igång lite vatten och så kör vi våran snabbgröt i påse. Gröt i påse. Nu låter det som att vi är någon fitnessfreak nästan. Ja, men det är vi ju för fan. Vi har ju knallat hit i flera timmar. Ja, nej, alltså här får vi inte mycket fisk så nu måste vi börja röra på oss. Ja, kör på det. Ja, vi packar upp lägret. Nu är vi på väg. För att kolla så att det är rent och snyggt. Jag har mojnat lite grann jämfört med igår kväll i alla fall. Men är väl kanske inte optimala förhållanden. Ja. Så är det ibland. Det ser ut som en krigszon den här skogen. Så här ser det ut på grund av björkättarlarver som har varit här och härjat för ganska så många år sedan. De äter väl löven och allt egentligen som livnärträden. Naturen börjar återhämta. Det börjar växa nya små björkar. Så sinom tid så kommer vi ha en fin björkskog här. Men nu är vi på andra sidan sjön. Lite mer lä här. Tänker vi fiskar oss runt den här pölen. Ja, solen tittar fram. Skönt. Vi har hittat lite lä på ena sidan. Så vi tänkte vi skulle skanna lite grann. Vi har ju mest använt våra deepers på vintern. Så det är lite nytt för oss att använda dem på sommaren. Men den nya Deeper Chirp 3 är nu så att du får 3D-skanning. Så du kan få 3D-kartor.
i appen sen så att du kan skanna av. 94 gram, 15 timmar batteritid. Ungefär som Chirp plus 2an, samma batteritid. Den här har också 47, 20 och 7 grader. När vi isfiskar på vintern så använder vi 7 grader. Nu glider vi upp på 47. Får man mest skanning av det så att säga. Det är det som styr hur den träffar botten. Hur många grader den strålar ut. Man helt enkelt hakar fast den i öglan. Sätter fast den på fiskespöet och sen så bara sular man ut den. Jag rekommenderar ha ett lite tyngre spö som har lite högre kastvikt när ni ska kasta. Det är att föredra. Annars är det inga konstigheter. Det är bara snö ut den i vattnet. Och så skallar man. Nu har vi tagit ner oss från berget. Så det här är en av de här 2 sjöarna som vi ska testa på vägen ner till bilen. Det ser inte så jättelovande ut. Sen blåser det fortfarande en hel del. Men Lukas, han ger en chans. Han kämpar på där ute, så får vi ingenting här så knallar vi vidare till nästa sjö, så vi ses där nere mest troligen. Ja, sista försöket, sista sjön för idag. Ja, vädret som sagt, det har dragit ihop sig. Det blir regn. Det känns hopplöst just Det här är sista chansen, så annars blir det en film utan fisk, eller en fisk vart det ju. Ja, hittills. men vi ska göra vad vi kan. Förutsättningarna är inte på topp, det är inte så varmt, nu har det blivit kallt och regnigt. Men ni vet, det sista som överger fiskarna, det är hoppet. Så, och för tittarnas skull också så måste vi försöka i alla fall. Någonting måste vi ha. Ja, det är inte kul att bara höra våra dravel hela tiden. Men taktiken då? Jag ska väl hålla mig efter den här kanten och du ska väl, jag tänkte gå till andra sidan. Vi går över på andra sidan. Ja. Ja, Ja, så, men vi ser, så långt. Hej. Nu har vi fisk. Åh, den är fin! Den är jättefin! Helvete! Jag kommer dit! Vänta så kommer jag! Tappa inte den! Den är jättefin! Den är fin! Woho! Fy fan vad skönt! Yes! Kolla! Så jävla vackert. Jävla fin! Kolla fenorna på den. Ja. Det är andra sjön, den har levererat. I nöter. Nu kommer vi ner från fjällen till sjö nummer 2 här då. Och det gav resultat. Det gav resultat. Det är typ 3:e kasten för dig. Ja, Och typ. inte många kast. Nej, det gav. Tjusig fisk. Riktigt. Nu ska jag få simma tillbaks. Sätta ner den i vattnet. Snyggt! Årets första sommarröding. Och jag som var på väg att ge upp här och dra hemåt. Fast det här är ju sista sjön på vägen hem. Sista anhalten, men ja. Nu nöter vi på en stund och ser om det kommer något mer. Ja.
Vädret blev det sämre. Ja, och det här är slutet på resan. Ja, nu har vi gett upp. Kallt, det blåser lite, det kommer insekter. Regn. Det känns som att det är dags för call it a day. Ja, Ja, och det här, vi skiljs åt. För nu kommer den såklart den efterlängtade semestern, så nu kommer vi sticka åt varsitt håll här i landet. Och sen ser vi inte varandra förrän till hösten. ja augusti. Det är Ja. inte hösten. Ja, augusti är höst. Det är sommar. Nej, inte här. Vi har vinter, vår, sen har vi höst och så kommer vinter igen. Vi har ingen sommar här uppe. Ja, men igår var det riktigt fint. Det var det fint idag också. Det sen drog det in. Ja, Men det har varit jobbigt. Vi har fått nöta och det gav ju till sist resultat. vad är det man säger? Hoppet är sista som lämnar fisken. Ja, och man måste ju vara lite knäpp kanske för Ja. att gneta på. Ja, nu blir semester med familjen och det blir kanske lite fiske, vem vet? Det blir det. Vi kommer Ja. att fiska på varsitt håll. Sen har vi fiskat, det får vi se. Ja, precis. Vi kommer väl att hälsa på lite folk söderöver som fiskar. Vi får se vad det blir. Ja. Någonting blir det i alla fall. Inte kan man vara utan fiske i 3 veckor. Men sen får vi se vad vi hittar på för tokigheter till hösten eller när vi är tillbaka här efter semestern. Så någonting hittar vi på. Glöm inte nu att in och kommentera, gilla. Och prenumerera på kanalen. Ja. Och så in på Instagram och Facebook. Och även TikTok för den delen om ni har det. Det kommer upp lite då och då där. Ja. Så ja, vi får väl önska alla en riktigt skön sommar. Och så ses vi snart igen. Mm. Och tills dess. Skitfiske!